Vi ska till Tommy. Ovanligt. Ja. Eller? Kom du fått? Kom! Kom! Var det någon som skulle ner hit istället? Kobbelpott! Kom! Ska du gå ut? Kom! Kom där, Kobbelpott! Kom då! Ska du gå ut? Kom då! Men... Jag förstår inte varför den här skulle uppen. Nej. Nej, men vi har köpt dojor till den här bilen nu. Så vi tänkte att Tommy skulle få sätta på det. Sätta på. Inte för att det är så svårt att göra själv, men tänkte, vill han göra gratis arbete så får han väl det. Plus att han behöver sin barnstol så... Ja. Ja, det syns ju bra. Vi tog oss fram tryggt och säkert, va? Hallå. Hej, hej. Hej. Hej, kom in. Tack. Hej. Hej. Vi tog oss fram tryggt och säkert. Nej. Jo. Jag körde i 20. Var du? Där förbi Gisela. Oj. Gisela hemma? Nej. Nej, det är ju klart att Gisela inte är hemma när du parkerar där. Ja. Hon har... Sjunger du? Hon har... Vi blir galen. Han blev väl i kvarsin. Vi living the vlog life. Du, det är ledigt här. Det är ledigt här. Du, Tommy har köpt en bil som jag kanske ska köpa. Det ligger lik här inne. Sommardäck. Det vill du väl inte ha med? Är det vinterdäck på den här? Ja, det är vinterdäck på den nu. Vad bra. Jag börjar tröttna på allround-däck. Det är så? Ja. En skruvmejsel. Ja, men vi måste fixa rutan här bara. Jag vill sitta. Jävlar vad kort de är då. Ja just det, jag drar den här. Sätet är lite löst. De lyckades ju få hit den på någon vänster så. Ja, men de hade ju två bilar, de kanske bärgade hit. Ja. Oj, direkt också! Så det får inte jag göra. Nej. Nej, men Tommy har ett temporärt körkort, så han får göra så nu. Ja, om Jacke med. Ja. Att vi kan låtsas som att vi har lagt in effekter här. Ja. Den är inte igång på riktigt. Nej, den är ju inte det. Eller jo, det är det, men vi har bytt ut dig mot mig. Ja. Eller mig mot dig. Det är effekter på. Att vi behöver inte ha det på. Hej, tjockis! Hej, hej. Vad fan? Har du en pingvin? Har du? Jag har en pingvin. Annars var det tomt. Nu kör han iväg med oss. Ja, det var kul att lära känna alla. Jag vill tacka min familj och mina vänner. Nu ska du inte vara så dramatisk. Vart sitter bromsen? Vart sitter spolarväskan då? Där. Jaha, du ska tvätta det bak det. Jaha, det var fel. Men jag hänger! Är det här fram då? Det här var det ju helljus och grejer. Nu har vi provkört bilen lite. Den var helt okej. Den var lite som Sanna var den. Mjuk men högljudd. Ja, vi råkade åka förbi Öby också.
Så... Vart tog grejen vägen som snurrar? Det här. En grej som snurrar som Tommy köpte. Nu ska vi se. Till Alva, ja. Det var du som tog den eller? Det var inte Erik. Ja, ja. Det var du som tog den. Det var du som tog den. Kan vi ta lite action? Ja, det är finare blåljus än det här. Det var ju länge. Var det någonting jag gav till Munda? Nej, jag flög ju inga långt. Hallå Östis. Änden är ju här. Jag har gjort det på varenda video sen. Jag tror inte du syndas ändå, så det... Huvudsaken är att alla vet att jag har gjort. Ja, jag kan skriva det i beskrivningen sen. Östis har gjort det. Oj, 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 oj! Ja, man. Vad fan är det där då? Vilken en liten fjärt. Åh, oh, jävla fitt! Det där var inte så snällt. Jag blir beskjuten här då. Det känns ju inte riktigt jättesäkert. Jag vet inte för det. Nej! Så snällt var det. Jag vill inte filma mer, vill du filma mer? Nej, jag vill inte! Där small den någonstans. Ta den. Var en glad tjej. Men jag har... Ska jag bara filma? Det blir så bra filmer. Nej.